Allihopa, det är X-Destroyer. Jag har kört lite utan er såhär, lite Minecraft. Och vi är redo på survival, okej? Är du redo? Ja. Det var konstigt. Det som maps funkar. Va? Vad var konstigt? Tog du den? Jaha, du tog den. Jag går planterade lite träd med stycken. Så ser vi den här båtsaken. Alltså det har gått så här typ 4 veckor nu, eller hur? Ja. Men jag ska göra det sist. Eller ja, inte så länge sedan. Hey Peggy, suck my diamond sword. Suck it. Och sen har vi säkert. Sen har vi lite potions, typ åratal. Wow. Om en breathing stand springs upp en creeper typ nyss. För 12 minuter sedan. Är vi redo att åka till the nether? Ja, det är vi. Då sätter vi igång. Oh shit, det här kommer säkert vara. Vi kommer säkert ångra det här. Men det här är alltså part 2. Vi råkar gå över lite långt så. Åh nej! Jag tog med mig griskött så. Sen finns det bacon med det också. Jag tog också med mig bacon. En gast. Vänta, det här är strängt. Så har vi det. Ja, där är en stor. Wow! Akta dem för den där! Wow! Han skrämde mig! Är ni fort? Fortare än tusan. Kan swing. Alltså är det meningen att det ska finnas? Ja, vänta. Va? Är det meningen att den här ska finnas? Jag ser att det är potions. Vad var det som låter? Det var en gräs. Åh! Wow! Åh shit, det kommer säkert många. Ångra till åkning. Nej, Jag kommer ångra mig. Det är bara problemet. Nu går vi till den där grottan, den här saken. Wow. Jag vet banna men inte hur vi kommer upp här. Åh shit. Jag vet. Wow! Vi får ta väl det här sättet. Nej, eller så... Shit. Jag vill inte. Nej, jag kan inte se. Kan du komma här? Nej, återvändsgränd. Det här, istället. Här ska man göra. Vad är det där? Nej, det var... Är det mat? Typ. Kan man äta det? Nej. Undrar du kan wolfspan dig? Eller? Nej. Ah! Åh, Den shit. där väggen skrämde mig. Det är en blaze. Ja, den där väggen skrämde mig. Åh, här har vi rummet. Här har vi det här rummet med lava. Här uppe har vi det där rummet. Här har vi... Jag ska hem. Vad är det? Åh nej, vi kommer att försöka bara in med det skit. Ja, där, kolla där uppe. Åh! Aj. Wow, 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 wow. Så jag kör fire resistance. Åh, nu kan jag inte dö. Det är precis. Nu Pia här. Ja. Wrap it up. Vänta då. Jag håller på att dö. Ah, shit. Det är du.
ska jag säga. Åh, man kan inte slå tillbaka någon. Vad ser du? Hej mamma, du. Åh, magmakräm! Jävligt gott. Just det, men jag glömde att de står. Slaktar dem alla. För vi får magmakräm. Aj, aj, aj. Åh! Vad har hänt med mig? Du måste söka. Varför det? Alla gör det. Inte du. Jo, det gör. Är det här mat? Alltså våra mat då? Jag som Alla. hoppa lite så här. Åh, shit. Shit, jag landar mitt framför min magmakräm. En magmakräm. Vad ser du? Vad ser du? Vad ser du? Slaktar en gräs. Curry. Men vad ser du? Nej. Allvarligt, nej. Vad ser du? Och vi har tappat bort vårt hus. Va? Vi har tappat bort vårt hus. Då hjälper. Ah, 3 stycken! What? Ah, tjena. Vad ser du? Det är bara James Sims. Så jag skulle kunna döda den här bästan. Annars hade jag redan död. Hur kan du osynlig och hur kan du flyga? Host privilege. Vad är det? Det är bara någon slags hosten. Vad svor du? Jag får odödlig eller osynlig. Men vad är det här uppe? Oj! Åh, gasen. Du kommer se att gasen blir skadad. Titta på den här tiden. Ja! Okej. Vi måste avsluta det här saken här. Jag kommer förmodligen vara hemma när det kommer tillbaka. Ja. Adios.